När jag var 6 år gammal såg jag en gång en fantastisk bild i en bok om urskogen som hette Verkliga historier. Bilden föreställde en boaorm som slukade ett stort vilddjur. I programbladet ser du ungefär hur det såg ut. Den är vacker, sa ormen. Vad gör du här? Jag har lite bekymmer med en blomma, sa den lilla prinsen. Sa ormen. De var tysta ett slag. Och eftersom jag kommer bo på en, och eftersom jag kommer att skratta på en, kommer det vara som att alla stjärnor skrattar när du tittar på himlen om natten. Dina stjärnor kommer att kunna skratta.